Hei, jeg er Samuel, og velkommen til videokjømmer. Nå er det kanskje igjen. Jeg kjørte en mega-video, og jeg husker jeg for å prøve den nødvendige jeg finner ikke. Dette ble så utslidet. Jeg har brukt... Eller jeg prøver hette jeg ved det. Det tror jeg det lyder sånn jeg kommer inn. Så ja, hvis du vil se en video, så er det bare at jeg ikke vil gjøre det. Jeg får begynne med en foundation fra Makeup Revolution. Jeg har en synder av kjølbrunner også. Da begynner jeg for å ha på henne. Så det måtte jeg bare årsøke. Det shade nummer 8. Og jeg får, jeg tror bare sånn pikkel eller dukker her. Jeg fikk den i mystery bag fra Taiman, og han ordentlig flottende. Så ja, jeg får prøve. Jeg får bruke den där ner, och jag får inte göra en fukt i den här. Nu går den där för att jag kör face primer från Blush. Så lite, så har jag kört foundation av. Det jag får göra nu är att köra eye primerna från Makeup Revolution. Og som sagt, jeg har sagt det før, at han mega, mega, mega god. Jeg kan bare pikke litt synder og han bare så. Vi har snur eye primer nå. Du kan være 100% sikker på at jeg og make-up i chat her helt over alle måttene. Utla alle dagen, hvis det er det. Og han er rævlande mjukere. Og han får ikke alt inn i rukken her, sånn løsner. Jeg vet ikke hva det er. Jeg sier rukker. Han får ikke inn og legge make-upet som du har lagt av. Det er som mer damer som er vinner. Nemmer at jeg smyrer ut. Ja, som sagt, jeg atleier at gjøre et synd og mist make-upet der. Du, jeg har bestilt meg sånn et mist make-up. Men det er veldig snitt synder jeg og glimmer og... Så du. Det jeg får gjøre nå er å bruke hele palettene. I Am Naked. Fra Makeup Revolution. Og her er det nærkere myske farver også. Hvis det er skimmerfarverne er nok myske. Det er alltid mer affære at prøve av. Den har vi ikke brukt av, men jeg har brukt av dem som er matter og ikke snø. Og jeg får bare bruke en vanlig pensel. Kanskje jeg kan sende av det matte og først, ettersom. Bare for jeg får det alt legges i ordet. Da jeg kan hitte av. Jeg får bruke E25 fra Sigma. Dette en blending pensel. Og jeg får bruke den til å gjøre så du skimmer fargen og gjør først.
Alltså Anna ber att lycka fortälla dig kan att som jag lärst. Men självan ett laja jag har sett i videon. Är det att du blender. Så ska du inte ha så. Så rör jag dig plåts att han för. Så jag visst du gör så. Jag vet att jag själv har gjort det. Jag blender så där så för all handkraften. Och eja. Och ta. Blir ikke lykke pent. Jeg skal gjerne halte langt i atri av penselen. Så får jeg da en penere resort. Blending resultat. Jag kör mig där ett ganska skuggar som låg upp så jag äknar bröderna som är flängt upp. Så är där nöklunda lycka. Så får jag bruka nej men jag visst så jag mittne och så att hon har is mittene og så at han har til mysko. Og så til mysko da. Så också är jag för att pröva heter här är Awesome Metals Eyeshadow och jag för att blanda av här så jag för ja jag kommer att göra jag blandar. Nu har vi blandat för lite produkter. Så ja, färdig är att kolla den ljusaste som vi kollar först då. Hon dröjer här. Kommer vi till eyeliner och tar vi en från Gosh som Idol Temptation. Och han går ju i vattnet här. Så är vi kommit till brutnar. Och där vi är rör. Det som de plejer att vara från The Body Shop. Och ibland de båda farverna.
eftersom att ögonen är så våldsam så får jag inte att köra kontur av, men bara blush. Och där vill jag så sorry. Och det pinkat. Mascaran ska ju först ställas ner. Det här är Super Volume Mascara från The Body Shop. Och vardagsstiften är Velvet Vamp från Makeup Revolution.